fysiskt så har vi aldrig mått bättre. Vi är trötta som fan alltså, fysiskt. Men psykiskt är väl det som är jobbigt. Liksom. Jag tror inte vi har förstått riktigt. Eller, vi har inte hunnit känna efter. Vi har aldrig kunnat slappna av. Alltså, man har varit på, sen vi arresterade så man har varit på helspänn i liksom varje steg och tänkt bara vi klarar den här dagen eller nu ska vi bara klara rättegången eller nu ska vi klara fram till maj eller nu ska vi klara fram till nyår och liksom nu är det frisläppande, nu ska vi bara ut ur Etiopien och det har varit en jävla massa trappsteg liksom, ja, så att vi har inte haft, ända sedan vi grevs egentligen har vi aldrig haft tid att stanna och pusta ut liksom och reflektera vad vi har varit med om, som Martin säger, för det hela tiden har kommit nya utmaningar, alltså först var vi öknen, sen ska vi bara vi tar oss härifrån liksom, så blir det nästa steg polisstation, från polisstation till fängelse, man har ju aldrig haft tid liksom att släppa liksom järnmasken liksom. Man har inte vågat sig känna efter heller för att man är rädd för att ja, vad som ska hända då liksom. Har du släppt den nu då? Det finns vissa, alltså, vissa minnen eller vissa typer av tankar och resonemang och jag känner att om jag går dit så kommer liksom gråten och tårarna och den typen av, alltså det är lite lustigt alltså, men jag känner som en, att det finns en mental gräns liksom. Jag vet att börja prata om de här grejerna så blir det jävligt jobbigt. Så att det är klart man är inte fan helt hundra, alltså det är man inte. Nej, det är absolut inte. Hur var relationen mellan er där nere? Väldigt intim. Ja, jag delat en 90-säng. Ja, i några månader. Åtta månader. Åtta månader. När vi fick varsin säng. Nej, jag vet inte, det är läskigt att vara själv också. Alltså. Ja, vi hade varsitt hotellrum då i Istanbul först, men ingen av oss kunde ju sova liksom. Så efter ett tag så ringde jag Johan, liksom, är du vaken? Han var ju här i vaken. Så kom ner liksom och la mig i hans soffa i hans rum och prata. Alltså det är klart en speciell relation, men det har alltid känts naturligt. Vi har ju tagit beslut tillsammans, alltså, vi har gjort misstag tillsammans och vi har liksom erövrat framgångar tillsammans. Så vi har ju i alla skeden resonerat oss fram till någonting och sen varit överens om det. Vi har sagt också så här, framförallt när vi diskuterade till exempel att söka nåd eller att överklaga, att vad vi än gör så har vi bägge veto liksom, alltså, i våra diskussioner. Vi kommer aldrig köra över varandra utan vi bägge måste vara överens om allting. Det har vi liksom, ja, vi har resonerat om allt framåt. Men berätta idag när ni kom till presskonferensen, var det 250 personer som satt där? Hur var det? Hur var känslan? Ja, först kom vi inte ut, vi fastnade i någon draperi. Ja, det var spännande. Vi fattade inte hur vi skulle köra oss in. Liksom. Men det var självklart stort. Men vi har inte fattat riktigt vad som har hänt hemma när vi har varit borta. Liksom. Det känns som att man är en jävla Big Brother-grej liksom, och sen så kommit ut i något jävla hus liksom, och alla är galna. Liksom. det är svårt att fatta. Sitter man också jävligt jobbigt också, för fan jag tar det liksom det är liksom. Jag kommer tro att kommer nog stressa och folk kommer känna igen mig liksom. Kanske bra kommer med stagen något eller. Skaffa peruk något. Det blir jävligt kanske, inte. Nej, det är så, men det är också en. Jag menar bara ett exempel, vi är ute och rökte liksom, så kommer en snubbe, fan det är ju ni, grattis liksom. Får jag ta en bild liksom. Alltså det är kul liksom att folk uppskattar det vi har gjort i alla fall. Men det blir ju på något sätt någon symbol för någonting. Det finns någon hjälteroll i det här. Hur axlar man den? Har ni valt den? Alltså... Nej, det känns smidigt ofrivilligt. Vi har ju press på oss att göra det bästa möjliga av den. Alltså, vi har ju människor som lyssnar på oss och vi har en röst som kan bära ganska långt nu. Och vi har en viktig uppgift att lyfta frågor om pressfrihet i utvecklingsländer. Vi har en viktig uppgift att få ut de andra etiopiska journalisterna, att lyfta Dawit Isaaks fall i Eritrea. Alltså, den typen av frågor har ju på något sätt en möjlighet att ha kommit upp tack vare oss. Det ska vi fortsätta driva. Så vi ska ju göra en bok av det här och resa runt och föreläsa och försöka skapa så mycket liv som möjligt kring, alltså, situationen för pressfriheten är akut många platser i världen. Och att ha upplevt och leva, alltså, utan pressfrihet, utan yttrandefrihet och känna den känslan gör ju att man brinner ännu mer för dem. Liksom, ja. För men de vill ni vara hjältar? Nej, jag vill bara vara. Jag vill bara skriva reportage. Vi vill bara jobba egentligen. Alltså, vi är vanliga människor. Alltså, nej, den här hjältegrejen vet jag inte riktigt om jag kan hålla med om riktigt. Alltså, men vi vill bara. Vi har gjort vårt jobb. Och sen så blev det som det blev. Liksom. Vi får fortsätta göra vårt jobb. Ja, helt enkelt. Det är det som är privet. Ja. Vad kommer hända här nu då?
Ska vi bara sova. Och sen så får vi se vad som händer imorgon.